Lektion 1. Naturens kretslopp. Insekter, fåglar och smådjur använder träd som faller till marken. Det är intressant. Vad använder de dem till? De hittar ofta skydd eller mat från ruttnande trä. Naturen har ett så fantastiskt sätt att återvinna. Ja, det skapar en livsmiljö för många varelser. Det är fascinerande hur allt levande är sammankopplat. Absolut. Varje liten del av naturen spelar en roll. Vi bör skydda vår miljö för att hålla denna cykel igång. Definitivt. Bevarande är avgörande för framtida generationer. Lektion 2. Sekretess online. Absolut. Det är vårt ansvar att ha kontroll över vår integritet online. Ja, med så mycket information där ute måste vi vara försiktiga. Exakt. Att använda starka lösenord är en bra början. Och att aktivera tvåfaktorsautentisering hjälper också. Helt klart. Det lägger till ett extra lager av säkerhet. Vad sägs om att dela personlig information? Vi bör bara dela det som är nödvändigt och vara försiktiga. Det är klokt. Sekretessinställningar på sociala medier är viktiga. Definitivt. Låt oss alla anstränga oss för att vara säkra online. Lektion 3. Jordvård. Det är viktigt att låta den översta tum av jorden torka innan du vattnar igen. Verkligen. Jag har alltid tyckt att den ska hållas fuktig. Fukt är bra, men inte för mycket. Övervattning kan skada rötterna. Det är vettigt. Hur ofta kollar du jorden? Jag brukar kolla det med några dagars mellanrum. Det hjälper mig att förstå växtens behov. Jag borde börja göra det. Vilka växter har du? Jag har en blandning av örter och några sukulenter. De trivs med rätt vård. Låter trevligt. Jag skulle också vilja ha en liten trädgård. Du borde prova det. Trädgårdsarbete kan vara mycket givande. Lektion 4. Beach vibes. Vattnet är vackert och blått där, och sanden är fin och vit. Det låter som en perfekt strand. Var är det? Det är på Huron. Jag älskar att spendera tid där under sommaren. Jag måste besöka. Går du ofta? Ja, jag försöker gå varje helg när det är varmt. Låter avkopplande. Vad gör du där? Jag tycker om att simma, läsa och ibland beachvolleyboll. Det låter kul. Jag älskar att spela strandspel. Du borde vara med nästa gång. Det är ett bra sätt att varva ner. Lektion 5. Effektivitetshöjning. Det kan förbättra den operativa effektiviteten och underlätta bättre dataanalys. Intressant. Hur fungerar det? Genom att använda avancerad mjukvara kan vi effektivisera processer. Det låter nyttigt. Är det komplicerat att lära sig? Inte riktigt. De flesta program levereras med handledningar och hjälpfunktioner. Jag kanske måste prova på jobbet.
Vårt team skulle kunna använda lite effektivitet. Definitivt. Det sparar tid och minskar fel. Jag gillar ljudet av det. Vilken programvara rekommenderar du? Jag föreslår att börja med något användarvänligt som Trello eller Asana. Lektion 6. Island Memories. Naturligtvis. Jag fångade öns skönhet på varje bild. Det låter fantastiskt. Tog du många bilder? Ja, jag tog hundratals. Landskapen var fantastiska. Jag kan tänka mig. Vilken var din favoritplats? Det finns en klippa med en fantastisk utsikt över solnedgången. Uahu. Jag älskar utsikt över solnedgången. Fick du titta på den? Varje kväll. Det var en magisk upplevelse. Jag skulle älska att se de bilderna någon gång. Jag delar dem med dig. De får dig att vilja besöka. Lektion 7. Vandringsutrustning. Kolla in dessa. De är vattentäta och robusta. Är de bekväma för långa vandringar? Ja, de har bra stöd för dina fötter. Det är bra att veta. Jag behöver något pålitligt för mina resor. Dessa skulle vara perfekta. Jag bar dem en hel helg. Imponerande. Jag brukar kämpa med att hitta rätt skor. Det är viktigt att prova dem innan du köper. Det ska jag ha i åtanke. Tack för rådet. När som helst. Trevlig vandring. Lektion 8. Mysiga chattar. Jag längtar verkligen till helgen. Jag ser fram emot att krypa ihop med en bra bok. Det låter perfekt. Vilken bok läser du? Jag dyker in i en mysteriroman. Det ska vara spännande. Mysterier är stora. Föredrar du att läsa eller titta på film? Jag älskar båda, men läsning väcker verkligen min fantasi. Jag håller med. Ibland kan en bok vara ännu bättre än filmen. Exakt. Du kan föreställa dig allt på ditt eget sätt. Hur är det med snacks? Har du någon favorit när du läser? Helt klart popcorn. Det är det bästa mellanmålet för en mysig kväll. Lektion 9. Hydration talk. Jag har hört att det är bra för hälsan att dricka mer vatten. Ja, det låter genomförbart. Hur mycket vatten dricker du dagligen? Jag försöker dricka ungefär 2 liter. Det hjälper mig att känna energi. Det är ett jättebra mål. Jag brukar glömma att dricka tillräckligt. Det kan hjälpa att ställa in påminnelser på din telefon. Bra idé. Jag borde börja göra det. Att dricka vatten före måltider kan också öka ditt intag. Det är ett smart tips. Jag ska definitivt prova det. Det gör verkligen skillnad. Att hålla sig hydrerad är nyckeln. Lektion 10. London-rekommendationer. Finns det några områden i London du rekommenderar att besöka? Definitivt. Hyde Park är vackert för en avkopplande promenad.
Jag älskar parker. Hur är det med aktiviteter i närheten? Du kan hyra en paddelbåt på Serpentin. Det är kul. Det låter trevligt. Vad mer ska jag se? Sult Bank har fantastisk utsikt och massor av kaffer. Jag tycker om kaffer. Har de några kända platser? Ja, det finns Tetmadern och gatuföreställningar. Perfekt. Jag lägger till det på min lista för London. Lektion 11. Jamaicanska äventyr. Om jag besöker Jamaica, vad ska jag definitivt se? Du måste besöka Dunn's River Falls. Det är hisnande. Det låter fantastiskt. Vad mer är ett måste att se? Bob Marley Museum i Kingston är ett utmärkt val. Jag är ett fan av Bob Marley. Vad kan jag förvänta mig där? Du kommer att lära dig om hans liv och se många artefakter. Det låter fascinerande. Är det ett stort museum? Det är inte stort, men det är fyllt med historia och musik. Jag kan inte vänta med att utforska båda platserna. Lektion 12. Spelspänning. Jag är så exalterad över att börja spela tillsammans. Jag också. Det kommer att bli episkt. Vilket spel spelar vi? Jag tycker att vi borde prova det nya äventyrsspelet. Bra val. Jag har hört att det är riktigt roligt. Jag älskar grafiken. De ser så realistiska ut. Ja. Och handlingen ska vara engagerande. Jag kan inte vänta på att se hur det utvecklar sig när vi spelar. Låt oss planera en spelsession snart. Absolut. Det kommer att bli ett äventyr. Lektion 13. Intervjuinsikter. Jag har hört att intervjufrågorna definitivt har intensifierats. Vad brukar de fråga under intervjuer nu? De frågar ofta om problemlösningsförmåga. Det är vettigt. De vill veta hur vi tänker. Ja, och lagarbete är också ett stort fokus. Jag förstår varför det är viktigt i de flesta jobb. De gillar också att höra om våra tidigare erfarenheter. Det är bra att förbereda några exempel i förväg. Exakt. Det visar att vi är redo för utmaningar. Lektion 14. Resekostnader. Jag hittade ett jättebra hotell. Hur mycket kostar det per natt? Det är 150 per natt, inklusive frukost. Det låter ganska rimligt. Vilka bekvämligheter erbjuder det? De har en pool och ett gym, plus gratis wifi. Trevlig. Jag älskar att äta frukost. Det är ett bra sätt att börja dagen. Har de några speciella frukostalternativ? Ja, de erbjuder både kontinentala och varma rätter. Perfekt. Jag kommer definitivt att överväga att stanna där. Lektion 15. Anpassa färdigheter. Tycker du att det är viktigt att anpassa sig snabbt? Ja,
Jag tror att det är avgörande i dagens värld. Hur brukar du anpassa dig till förändringar? Jag försöker vara positiv och öppen. Det är ett bra tillvägagångssätt. Jag gör något liknande. Det hjälper mig att anpassa mig snabbare och känna mig mindre stressad. Exakt. Flexibilitet är nyckeln i många situationer. Jag håller med. Det gör livet så mycket lättare. Vi bör alltid anamma förändring. Lektion 16. Tacksamhet. Han hade varit rädd att ingen skulle hitta honom. Det låter läskigt. Vad hände sedan? Han var mycket tacksam mot papperspojken för att han brydde sig tillräckligt för att få hjälp. Det är en rörande historia. Det visar kraften i vänlighet. Ja, även små handlingar kan göra stor skillnad. Jag älskar att höra sådana historier. De påminner oss om det goda i människor. Absolut. Det är viktigt att uppskatta dessa ögonblick. Vänlighet kan verkligen förändra liv. Lektion 17. Förväntningar vs verklighet. Platsen var inte så ren som jag förväntade mig. Det är en besvikelse. Vad hittade du? Det låg damm och lite skräp runt omkring. Nej då. Pratade du med någon om det? Ja, jag nämnde det för ledningen. Förhoppningsvis kommer de att förbättra sin städning. Jag hoppas det också. Det är viktigt för gästernas komfort. Exakt. Renlighet gör stor skillnad i upplevelser. Låt oss hoppas på bättre nästa gång. Lektion 18. Dubbelkoll. Jag förstår. Jag ska dubbelkolla för att säkerställa att inget saknas. Något annat. Ja, kan du också bekräfta leveransdatumet? Säker. Jag ska verifiera det nu. Bra. Och hur är det med budgeten? Är det fortfarande på rätt spår? Ja, det verkar vara inom de gränser vi satt. Det är bra att höra. Har du pratat med laget om deras framsteg? Ja, alla håller schemat och jobbar hårt. Perfekt. Kommunikation är nyckeln i dessa projekt. Absolut. Regelbundna uppdateringar håller alla informerade. Lektion 19. Språkkomfort. Spanska tack. Jag är mer bekväm med att prata på mitt modersmål. Inga problem. Det är alltid bättre att kommunicera i det man kan bäst. Exakt. Det hjälper mig att uttrycka mina idéer tydligare. Jag tycker likadant om engelska. Det är mitt andra språk. Vad tycker du är mest utmanande med det? Ibland kan uttalet vara knepigt för mig. Jag förstår. Jag hade samma problem när jag lärde mig. Vad hjälpte dig att förbättra? Att lyssna på som modersmål gjorde verkligen skillnad för mig. Lektion 20. Snygga val. Vad sägs om en läderväska?
Den är snygg och hållbar, plus att den passar till allt. Det låter som en bra idé. Läderväskor är så mångsidiga. Rätt. De kan lätt kläs upp eller ner. Exakt. Har du en specifik färg i åtanke? Jag tror att en klassisk svart skulle fungera bäst. Svart är alltid i stil. Det stämmer med allt. Ja, och den åldras bra också. Sann. Jag älskar hur läder utvecklar karaktär med tiden. Det gör det verkligen. Gör det unikt för ägaren. Lektion 21. Natursköna resor. Peggy's Cove i Nova Scotia. Varför reser folk hundratals mil för att titta på vacker natur? Det är den hisnande utsikten och den friska luften. Jag håller med. Naturen har ett sätt att föryngra oss. Dessutom är det en fantastisk flykt från stadslivet. Absolut. Gillar du äventyr utomhus? Det gör jag. Att vandra och utforska nya platser är min favorit. Samma här. Det är spännande att upptäcka nya landskap. Exakt. Det är något magiskt med att vara i naturen. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss planera en resa snart. Lektion 22. Kontorstjänster. Vi tillhandahåller även kopierings- och faxtjänster mot en extra avgift. Det är bekvämt. Många människor behöver fortfarande dessa tjänster. Ja, speciellt på livliga kontor. Rätt. Det sparar tid när allt finns på ett ställe. Exakt. Det gör vår tjänst mer tilltalande. Har du sett en ökad efterfrågan på dessa tjänster? Ja, särskilt under hektiska säsonger. Det är vettigt. Människor föredrar effektivitet. Absolut. Vi strävar efter att möta dessa behov. Lektion 23. Vikten av att ladda. Det är det, men det är viktigt att ladda om. Jag håller med. Egenvård är avgörande för vårt välmående. Exakt. Vi kan inte hälla upp från en tom kopp. Bra sagt. Vad gör du för att ladda om? Jag älskar att läsa eller gå på promenader i naturen. De låter avkopplande. Jag föredrar yoga och meditation. Båda är bra sätt att varva ner. Ja, det hjälper till att rensa sinnet. Definitivt. Vi bör uppmuntra andra att utöva egenvård också. Lektion 24. Tysta stunder. På nyheterna är det min lugna stund. Det låter trevligt. Jag brukar lyssna på musik under mina lugna stunder. Musik är ett utmärkt val. Vilken genre föredrar du? Jag älskar akustisk musik. Det är så lugnande. Det tycker jag också om. Det skapar verkligen en lugn stämning. Exakt. Det hjälper mig att slappna av efter en hektisk dag. Ja, det är viktigt att varva ner. Har du någon favoritartist? Jag gillar verkligen Ed Sheeran.
Hans låtar är vackra. Han är fantastisk. Hans texter är så relaterbara. Lektion 25. Modetips. Överväg ett statementhalsband och klackar för att fullborda looken. Det är en bra idé. Accessoarer kan verkligen lyfta en outfit. Absolut. Det ger en personlig touch. Exakt. Jag älskar hur ett halsband kan dra uppmärksamhet. Det gör det verkligen. Har du något favoritstycke? Ja, jag har ett tjockt guldhalsband som jag älskar. Det låter vackert. Guld går bra till allt. Det gör det verkligen. Det kan vara både stiligt och avslappnat. Exakt. Tillbehör gör hela skillnaden. Lektion 26. Unika djur. Att ströva omkring på land verkade djuren från Australien väldigt unika. Det är de verkligen. Australien har ett så fascinerande djurliv. Ja. Kängurur och koalor är så ikoniska. Rätt. Och deras livsmiljöer är också vackra. Absolut. Jag skulle gärna se dem personligen. Jag också. Det måste vara en otrolig upplevelse. Definitivt. Visste du att vissa djur bara finns där? Ja. Det gör det ännu mer speciellt. Jag hoppas att få besöka någon dag och utforska. Lektion 27. Balans mellan arbete och liv. Att arbeta och ha en bättre balans mellan arbete och privatliv kan å andra sidan finnas utmaningar. Ja, att hitta den balansen kan vara svårt ibland. Exakt. Det kräver planering och disciplin. Jag håller med. Att sätta gränser är avgörande. Ja. Det hjälper att prioritera personlig tid. Absolut. Vad gör du för att behålla balansen? Jag planerar mitt arbete och mina personliga aktiviteter separat. Det är smart. Jag försöker koppla ur från jobbet under helgerna. Bra strategi. Det är viktigt att ladda om. Lektion 28. Livsmedelssamtal. Lägger du till kycklingbröst i vagnen? Ja, jag tror att det kommer att vara ett utmärkt val till middag. Vilket recept har du i tankarna? Jag vill göra grillad kyckling med grönsaker. Det låter läckert. Har du alla kryddor? Jag måste köpa lite örter som rosmarin och timjan. Stor. Färska örter kommer att göra det ännu bättre. Absolut. Ska vi också få lite salladsingredienser? Ja, en fräsch sallad skulle komplettera kycklingen perfekt. Lektion 29. Att omfamna unikhet. Alla är unika på sitt sätt. Du har rätt. Jag borde uppskatta mina egna egenskaper mer. Vad tror du gör dig unik? Jag tror att min kreativitet skiljer mig åt. Det är underbart. Kreativitet är en speciell gåva. Tack. Hur är det med dig?
Jag tror att min förmåga att få kontakt med människor är min styrka. Det är en fantastisk kvalitet att ha. Det hjälper verkligen att bygga vänskap och relationer. Lektion 30. Projektets framsteg. Analysen ser bra ut än så länge. Jag håller med. Jag ser fram emot att slutföra rapporten. Tror du att vi behöver mer data? Jag tror att vi har tillräckligt, men några fler insikter skulle hjälpa. Det är vettigt. Ska vi samla in ytterligare information? Ja, låt oss kontakta teamet för deras input. Låter som en plan. Samarbete är nyckeln. Absolut. Att arbeta tillsammans kommer att göra det starkare. Jag kan inte vänta på att se den slutliga versionen. Lektion 31. Beslutstid. Jag uppskattar din input i denna fråga. Tack. Jag hoppas att det hjälper dig att fatta ett beslut. Jag återkommer med ett beslut snart. Det låter bra. Jag är sugen på att höra vad du bestämmer. Det är viktigt att överväga alla aspekter först. Ja, noggrann analys är avgörande för bästa resultat. Jag håller helt med. Låt oss beröra basen när jag har granskat allt. Perfekt. Jag väntar på din uppdatering. Tack för din förståelse. Lektion 32. Betalningspreferenser. Vad tycker du om det föreslagna betalningsschemat? Jag föredrar ett kortare intervall mellan betalningarna. Det är förståeligt. Regelbundna betalningar kan hjälpa till med budgeteringen. Exakt. Det gör ekonomisk planering enklare för alla. Ska vi föreslå denna förändring i mötet? Ja, jag tycker att det är en bra poäng att ta upp. Stor. Låt oss förbereda våra argument för det. Jag är med. Lagarbete kommer att göra vårt fall starkare. Ser fram emot att diskutera detta vidare. Lektion 33. Idrottsresa. Visste du att Ash blev proffs 1969? Nej, det gjorde jag inte. Det är imponerande. Han var en afroamerikansk spelare i en utmanande tid. Det måste ha varit tufft för honom. Ja, men han banade väg för många andra. Det är inspirerande att se hur långt vi har kommit. Absolut. Framsteg inom idrotten och samhället är avgörande. Vi borde fira sådana banbrytare oftare. Jag håller helt med. Deras berättelser spelar roll. Lektion 34. Eventplanering. Hur många gäster kommer det att finnas till evenemanget? Det blir bara jag och min partner. Det låter intimt. Vad är planerna? Vi funderar på en god middag hemma. Det är härligt. Har du en meny i åtanke? Ja, jag vill laga något speciellt till oss. Det är sött. Att laga mat tillsammans kan vara kul. Exakt. Det är ett bra sätt att knyta an. Njut av den speciella kvällen.
Lektion 35. Växtvårdstips. Har du några tips för att behålla friska växter? Ja. Håll utkik efter skadedjur och sjukdomar. Det är viktigt. Vad mer ska vi göra? Se till att de får tillräckligt med solljus och vatten. Rätt. För mycket eller för lite kan skada dem. Ja, balans är nyckeln för växthälsa. Jag kommer ihåg det. Några specifika växter du rekommenderar. Sukulenter är bra för nybörjare. Perfekt. Jag börjar med dem. Lektion 36. Överlevnadsförmåga. Att samla resurser är livsviktigt, även i öknar. Ja, överlevnad är nästan omöjlig utan planering. Vilka färdigheter tycker du är viktiga? Vattenhushållning och skyddsbyggnad är avgörande. Jag håller med. Kunskap är makt i tuffa situationer. Absolut. Vi måste vara beredda på vad som helst. Har du läst några bra överlevnadsguider? Ja, jag hittade några användbara på nätet. Det är jättebra. Vi borde dela med oss av våra resultat. Lektion 37. Nyårsfirande. Vad firar du den 1 januari? Vi firar nyårsdagen. Det är en tid för nya början. Ja, folk fattar ofta beslut. Vad är ditt löfte för i år? Jag vill resa mer och utforska nya platser. Det låter spännande. Att resa öppnar ditt sinne. Exakt. Jag kan inte vänta med att uppleva nya kulturer. Nu väntar ett fantastiskt år. Lektion 38. Tidshantering. Hur mycket tid lägger du ner på varje uppgift? Det låter nyttigt. Jag borde prova den metoden. Det hjälper verkligen att vara organiserad och fokuserad. Jag tappar ofta koll på tiden när jag jobbar. En timer kan vara en spelväxlare för produktiviteten. Jag kan ge det ett försök, speciellt för långa uppgifter. Ja. Det håller dig också motiverad. Jag håller med. Använder du några specifika appar för detta? Jag använder en enkel som varnar mig när tiden är ute. Lektion 39. Reseaktiviteter. Det låter perfekt. Vilka aktiviteter kan vi göra där för att få ut det mesta av vår resa? Jag skulle älska att utforska lokal mat och restauranger. Maturer kan vara ett roligt sätt att upptäcka nya rätter. Ja. Och kanske några utomhusäventyr också. Att vandra eller cykla kan verkligen förbättra upplevelsen. Exakt. Jag vill se de vackra landskapen. Det är bra att balansera avkoppling med utforskande. Rätt. Vad sägs om lite kulturupplevelser också? Absolut. Att besöka museer eller gallerier kan vara berikande.